Här sitter jag med Silving Troja, spelare och tränare Jens och Sigge, som precis vunnit Skadevik Cups första final. Hur känns det direkt efter matchen, Sigge? Ja, det känns bra. Du gjorde hela 5 mål i finalen. Hur tycker du om din insats? Jag tycker jag gjorde en bra insats. Resan har jag märkt att ni har gått obesegrade genom turneringen. Vad tycker du om din insats hela vägen? Väldigt bra. Hur kommer du fira din seger? Ja. Hur kommer du fira? Ingen aning. Om du skulle sammanfatta Skadevik Cups turnering med 3 ord, vad skulle du säga då? Nej, jag vet inte. Okej, vi går över till tränaren då. Vad har ni haft för taktik under hela turneringen? Taktiken är alltid att kontra mycket. Sen när vi fick komma in i en stor arena så blir det ännu bättre för oss. Mycket ytor och mer yta att springa på och göra genombrott. Matchen var ganska svängig, det var jämnt. Vad hade ni för taktik? Följde ni samma taktik genom hela matchen? Ja, mer eller mindre. Vi bytte i försvarsspel. Han fick upp som center här när de började panga lite i mitten. Innan dess har vi alltid i stort sett spelat 6-0 och brukar få bra träff på dem ändå och sen kunna kontra. Men ja. Är det första året ni spelar Skadevik Cup? Första året vi spelar Skadevik Cup, ja.